Yo, ladies and gents, det här är icke nonsens. För vi är team till underlag och tränas av Aril Monsen. Har du icke hört om oss, ska du få känna oss på kroppen. För vi är tidsulten urva och vi siktar mot toppen. Hytta boys som tränar hårt, det lämnar sig att vara smart. Akta vara det vi är, klart för att knusa folk av fe. Jäntan vill ta steget upp, känns i te och brinna flopp. I full galopp, det ska bli topp för det här som vi och vi är hot. Lobby, här är Bengals. What's up? Hur gammal är det? Hur gammal är ni? Nej, ska du vänta? Nu ska vi svänga. Nej, vi är inte så gamla. Här är en bowlinghallen. Sjutton? Här är bowlinghallen. 16 år. 16? Ja, 16. Det är ju något fint hette, du vet. Vilken vi lir, men jag vet. Hur länge det är åpnat då? Okej. Vadå? På köket eller så? Nej, det är sängen. Nej, jag skojar bara. Nej. Ja, men varför ska jag inte ta ett kort? Okej, men... Vad skulle du ha? Nu är det första gången ni fikat. Nej, första gången var det fika. Fika? Du menar inte fika bullar då? Ja. Nej, jag måste... Ja, men det finns ju ett kort. Ja, men det måste ju vara stängt. Det finns ett kort, men det är bara stängt. Ja, det är på sjukt. Det är sjukt. Okej, men jag har en fråga. Ja, har du några fler spörsmål till hemsidan? Vad gör du? Vi filmar till vår hemsida. Men han är inte viss. Alltså här finns det. Ja, nej men det. Men han kan inte vara. Jag är kul med ragga rulla i dåspö med norskarna. Ja. Trevligt. Han kanske är inne och köper bord. Och då är sist du kommer säga visit Tim Trömlald. Här finns det. Ja, men här är inte öppet. Men det är inte öppet nu. Du ska se. Jag har större lampa, herregud, stäng av. Check teamtrömlag.no. Check va? Check ut. Är du klar? Ja, jag är klar. Är du klar? Ja. En, två. Ja, jag är klar. Check ut teamtrömlag.no. Löper rasurer ut på jorden, publikum rister på hodet. Vi knackar stavar, ligger och gav aviset på all kanal. Det är pengar så rått i helvete det går. Vi är fan icke cirkus och tista, det här blir vi jävligt pista. Tete gutta, tuffe trinne gutta. Team Trunderlag, vi är på rull och gutta.